Fucking homage homie till krigszonen. Även när du klassar fett på fridens plan. Och bitch mode shit borde ta och dissa hela gamet nu. Fail debut men den dagen jag är klar signa haters ut. Sugen baby kuk, chavon droppar major nu. Så att du cashar för att se mig battla på din pay per view. How about it, what else? Jag sa din mamma. Nej jag dissar inte henne, jag dissar hellre svenne. Och pissar på din grälle. Har sig svansen mellan benen på dig som en hundvalp. Rackla skit och vi racklar böter, Janni skuldsatt. Om du inte cashar har jag full makt på ditt liv från din stil. Till din bil och ditt pulssnack. Fullt magasin inuti mig, jag är redo för det. Fruktar bara Gud, veta, ser hon, hör mig. Shit, du är ingen rapper för att du brukar en metafor och slickar ass. Vet inte vilken kuk du ska sitta på. Men det är väl upp till dig, så sitt var du vill sitta. Du kan snacka skit och bete dig som en fitta. Eller gör som kärs och ta med din fucking picka. Se bara till att skiten inte klicka. Jag trycker rec, 3, 2, 1, jag räknar ner. Baden skriker make some noise, nu är ni ner. För fett mycket stör på spel. Eller Major League kompis, yeah. Du vet min stis, det fuck you eller peace kompis. Jag har sett skiten första hand. För i varenda jävla battle har jag stått längst fram. Jag har sett folk choka, sett folk bita, sett folk hamna i slagsmål och fightas. Sett små snubbar som tror det med Pat Stain. Snacka skit på nätet sen skakar de backstage. Är de för lite luft och vips tror de att de är något. Jag kanske borde steppa in snart och plocka ner dem. Du känner mig som Mr. Vem som helst, när som helst, här och nu. Svinen de får pärlor nu. Rappare blir skickade till närsjukhus. Resultatet av ett rapmissbruk är helt sjuk. Svingar inte men mina punchlines de är i käkfraktur. Säg inte du vill battla nu sen leta vägen ut. För nu är vi i ringen så publiken gör nå jävla ljud. Jag hoppas att du ser mig, nu är det krig. Mamma knullare så förbered dig. Ingen förebild här för att fördärva sinnet på dem. Jag går inte här, jag går Lönneberg, jag skinkar på dem. Dion! 4 fingrar upp, anledningen till att lyan brinner upp. Jag är den mest hatade, mest efterrapade, mest omtalade. Tala med dem, senast slagna. Numret på din tjejs mobil. Basementality battles, welcome to the major leagues.